Vattentanken finns precis som i alla andra utav våra bilar under soffan. Och då kommer man åt den genom att öppna upp där. Och färskvattensystemet i den här värnen som i alla andra utav våra bilar och vagnar är ju av livsmedelskvalitet. Varmt och kallt vatten. Hygienutrymmet, toalett och dusch. Med varmt och kallt vatten. En tättfodd toalett. En med tank som man får tömma. Vi har ju även då duschmöjligheter här. Vi ska visa att man kan alltså fälla undan den här delen. Och här bakom har man då en podd. Så att man kan stå här då och duscha. Ett alldeles utmärkt litet duschutrymme. Och så kan man då dra för de här dörrarna som finns här. Så att man inte skvätter ut i bilen på det där sättet. Jättebra. Och här är vi då i duschen. När man duschar, när man öppnar blandaren så startar en pump som pumpar vattnet härifrån golvet ner till gråvattentanken. Och sedan när man då är på ett ställe där man vill tömma sitt gråvatten så är det också en pump som tömmer ur gråvattentanken.